Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och nu står vi här igen med en helt urflippad skärm från Samsung. Förra gången hade vi gamingskärmen C49HG90 med oss, men nu så har vi en lite mer kontors- och arbetsanpassad variant som heter C49J890. De två skärmarna är väldigt lika varandra, framförallt till utseende, men de skiljer sig lite i vilken panel som sitter i, men framförallt vad de har för funktioner inuti. Den här har inte QLED, men det är fortfarande 3840x1080 i bildförhållande 32:9. Så det är i princip som att ha två stycken 27 tum med full HD bredvid varandra, fast i samma skärm. Precis som den förra så funkar den bra för gaming. Den andra är lite bättre anpassad för gaming, men den här har fortfarande 144 Hz och 5 millisekunder. Vilket gör att, ja, väldigt skön att gamea på med andra ord. Panelen i denna är en VA-panel. Det är inte QLED som den andra alltså, men det är fortfarande en kalibrerad från fabrik, så du kommer få en väldigt bra färg oavsett. Men den stora skillnaden hittar vi bak på IO-plåten. Den här har några andra anslutningar som vi tänkte gå igenom nu. Och på den här beryktade ION så har vi dels den berömda strömkontakten. Den ingår ju såklart. Sedan så har vi en HDMI och en DP, och till DP:n så ingår en kabel. Sedan så har vi våra två USB-C, en 95-wattare och en 15-wattare, och det ingår en USB-C till C-kabel till den. Bredvid våra två USB-C-portar har vi ytterligare en USB-C-port, och det är vår PC-in, vilket vanligtvis brukar vara den där lite fyrkantiga USB-B. Men här är alltså USB-C, så den kommer vi koppla genom en USB-C till A till våran dator. Och detta är för att man då ska kunna styra tillbehören i kombination med DP eller HDMI. USB-C så är ju den kombination i sig genom en enda kabel. Den ingår ju såklart. Bredvid den har vi två stycken USB 2.0-portar. Och dessa använder vi då för våra tillbehör. Och bredvid dem så har vi en USB 3.0. Och längst bort i hörnet har vi en ljudutgång och vår serviceanslutning. Men den hoppas vi slippa använda. Ja, det var anslutningarna, och med dem så öppnar vi upp för några coola grejer. Vi har stöd för både Picture in Picture och Picture by Picture. Vår setup här just nu så har vi tre stycken enheter inkopplade i skärmen samt två stycken tillbehör. Så in i skärmen så har vi en mobil som är på USB-C med 15 watt. Så den här laddar just nu, visar ingen bild på den. Sedan så har vi en laptop här som är på 95 watts USB-C. Med 95 wattan kan vi i princip ladda vilken laptop vi vill. Det är inte så många som är över 95 watt. Samtidigt som vi då kan använda bild och använda mus tangentbord till den här laptopen. Och sist så har vi även en HDMI och en DP där vi valt att använda DP. Vi har kopplat vår stationära dator till DP just nu. Och det är den bilden ni ser på skärmen just nu. Skärmen har också en KVM-switch inbyggd, och det är i princip en hub som styr vilka enheter som våra tillbehör ska styra. Vi har alltså en mus och ett tangentbord inkopplade till skärmen, och sen har vi olika enheter inkopplade till skärmen. Så när vi byter källa på skärmen så hänger tillbehören med till den nya källan oavsett vad det är för källa. Och har vi picture by picture så kan vi med ett knapptryck byta och bestämma vilken enhet av de två som musen och tangentbordet ska styra. Nu har vi delat skärmen i mitten. Vi har vår mobil här med USB-C, och vi har vår stationära här över DisplayPort. Med en knapptryckning här så kan jag byta vilken av enheterna jag vill att musen och tangentbordet ska applicera på. Så nu har vi den på mobilen vid webbläsaren, så det kan vara liggandes. Och här funkar även att använda tangentbordet, så det är inga konstigheter där. Trycker vi igen på samma knapp, så kommer den hoppa över till vår stationära dator igen. Och så vill vi bara fortsätta arbeta. Vi har tre stycken snabbknappar här, men jag tycker det är enklast att använda själva menyn. Och inne i menyn tar man bara höger in till Picture by Picture ska vara på. Vilket förhållande. Nu har vi alltså delat den på mitten. Det går även att ändra bildförhållanden om man vill det. Det går att ändra vilken av enheterna ljudet ska komma ifrån. Och så går det att ändra själva källan. Så här har vi då DisplayPort på vänster, USB-C enhet 2 på höger. Går vi byta till ettan eller HDMI på båda. Men vi låter den vara här på samma, så att vi bara kan byta med kabel. Samma princip här då, vi ser muspekaren här på desktopen. Trycker vi på switchar så kommer den gå över till att styra vår laptop istället. Och på det här sättet då så kan man snabbt och enkelt byta mellan två olika enheter. Och detta applicerar vi framförallt på dig som vill använda två olika enheter om vartannat. Men det är ännu smidigare i och med att det här är USB-C med 95 watt. Så vill vi bara använda laptopen, så räcker det med den här endaste kabeln för att ladda den, få bild och kunna använda våra tillbehör.
som vi avaktiverar picture by picture. Byter källa. Så går det att bläddra mellan de olika. Vi ser om vi hittar rätt. Ja, Type-C2. Så här är vi inne på laptopen. Och nu har musen och tangentbordet direkt då följt med. Så det är väldigt enkelt att byta mellan olika enheter. Både om det är fullskärm eller om det är picture by picture. Och trycker jag på Source en gång till. Trycker fram DisplayPort. Så kommer jag tillbaks till desktopen och använder precis samma mus och tangentbord. Där var musen. En ganska lång skärm så det är lätt att tappa bort muspekaren. Men här var den. Och det var så den funkar. Så vad använder man den till då? Det finns flera olika användningsområden med skärmen. Det vi själva tänker oss främst är dig som har en stationär setup hemma. Till exempel en gamingdator. Det är trots allt gaming-specifikationer här i. Och när du kommer hem vill kunna koppla in din arbetsdator och få en riktigt bra skärm bara genom att stoppa i en kabel och direkt byta mellan två enheter. Eller så kanske du har två enheter som du alltid vill ha inkopplade. Till exempel om du är en streamer som sitter och har en dedikerad streamingdator bredvid din gamingdator. Du bara snabbt vill kunna hoppa över. Kan du köra alltid en picture by picture eller bara byta enhet rakt av så följer dina tillbehör med. Och just att ha en KVM-switch som annars är ganska dyra inbyggt i en skärm. Väldigt, väldigt smidigt. Det finns otroligt många användningsområden och du kommer säkert hitta ett som passar dig. Men använder du inte KVM-switchen så har du fortfarande väldigt mycket nytta av USB-C. I och med att vi har både en med 15 watt så att du kan ladda till exempel mobil eller tablet. Och en 95 wattare som klarar i princip alla laptops som finns på marknaden. Så att du med en kabel kan få full funktionalitet direkt i din laptop. Så den här skärmen är i princip för alla som har mer än en dator eller som vi bara vill ha en enkel lösning för hela skrivbordet. Det är i princip två skärmar i en med en hubb. Så det är en väldigt, väldigt smidig allround-skärm samtidigt som du då kan gamea på den om du vill. Och jag tänker inte säga mer än så utan jag kommer låta din fantasi avgöra resten. Du hittar säkert någonting spännande att göra med den här skärmen. Och det här var alltså Samsung C49J890 eller 890 beroende på hur man vill säga det. Och jag är Johan eller Johan beroende på hur man vill säga det från Inet och jag tackar för den här gången. Vi ses nästa video.